Vet inte hur många hus som det finns i Norrland som många inte känner till att det spökar i. Huset i Yrttivaara var definitivt ett sånt hus som vi inte kände till, men som vi snart blev varse om att det hände paranormala saker i. Huset byggdes under andra världskriget och en del av huset var då en affär där man bland annat sålde spik. På den tiden var man tvungen att köpa en hel järnvägsvagn med spik, vilket man också gjorde. Affären stängdes ner och revs, men kvar blev den gamla trätrappan och betongplattan där affären en gång stod. Huset bytte ägare och renoveringar påbörjades. Det var då allt startade. Inne i ett av sovrummen började man höra bankningar från väggen där affären en gång stod. Man hör också hur någon går upp med träskor för den gamla trätrappan trots att ingen är där. Källardörren som är direkt när man kommer in till vänster öppnas och stängs oförklarligt. Och på andra våningen förnimmer dagens ägare att en kvinna med lockigt hår står och stirrar på dem. Vem den kvinna är vet man inte, men ett enormt obehag strålar in i rummet när hon är närvarande. Vi visste inte vad vi var på väg att möta under denna utredning, och kanske var det bra. För huset i Yrttivaara kommer att göra något med oss på LaxTon som vi aldrig tidigare fått uppleva. Då ska vi precis gå in här i Yrttivaara i den här gamla, det är ju en affär egentligen. Ja, det är det. Men affären är ju inte kvar längre. Vi har ju varit in och lagt in väskorna. Ja, jag höll på att ta på mig västen och allt. Men vi är lite tagna här. Ja. Jag tror vi har fångat det på övervakningen. Alltså det börjar med... Ja, det är två saker. Ja. Jag går på toaletten som är precis innanför till vänster. Sitter där och Niklas, du ska gå runt och starta ljudinspelningarna på alla övervakningskameror. Ja, men starta, alltså så vi får ljud till övervakningen. Och jag är där och då hör ju Niklas att du går. Och jag tror att det är han som slår på handtaget rätt så hårt på toalettdörren. Och jag sa bara någonting, ja, så här. Och så går jag ut, för jag tror att du bara, men slår du på handtaget? Ja, precis. Du bara, nej jag har inte rört det handtaget. Så förhoppningsvis då, så har övervakningskameran tagit den vinkeln ner där. Och inte nog med det, jag och Johan går ut hit, vi står precis där vi är just nu och går in och vi går till köket. Då hör jag hur källardörren bara bang! Jävlar! Dörren stängde sig. Öppna dörren helt. Vaket av det, men det var inte riktigt på räcken. Det jag tycker är intressant, det är det hon berättar. Ja. Vad hon har upplevt just med den här dörren jag har nu, men med toalettdörren hon inte berättar om. Nej. Vi har också knackningar i väggen. Vi har också saker som syns, alltså skuggfigurer. En kvinna syns här inne. Alltså vi har massa saker. Och nu är vi bara där. Vi hinner bara kliva in. Vi ska förbereda oss för att sätta igång den här utredningen. Och så drar det igång så här. Ja. Så det är jättehäftigt. Vi får väl se vad det här tar vägen. Det är ett fint hus, men det kanske är något mörkare här inne. Jag har ingen aning. Och de håller på att renovera. De håller på att renovera runt här nu. Och det här tenderar ju på att riva upp energier och det som finns där. Jag tror att det kan bli ännu starkare. Ja. Och ägaren sa tidigare idag att hon känner den här pirrningen i hårbotten och i kroppen. Och så brukar det vara när det brukar hända fantastiska saker. Ja.
Så att, ja, ska vi gå in för det är lite kyligt ute nu. Ja. Och här är vi då inne i själva hallen. Och där har vi dörren, den står helt still nu. Den här stängdes. Och när du frågar kan du öppna den med då öppnar den. Och det har ju hänt för henne. Alltså det var typ så här lät ungefär bara om jag ska rekonstruera det som hände där. Som att den gick igen. Och sen att den sen då gick upp typ så där. När vi bad öppna. Precis, det som hände också för henne. Jag har henne som referens för det här blir en hotspot. Ja. Hon är ju på övervåning och hon hör en smäll härifrån. Och hon sa jag låser alltid den här dörren och vi har valt att ha den öppen såklart. Mm. Och här är ju toaletten bakom här. Där var jag. Stänger dörren och då hör jag det här typ. Som att de slår ganska hårt på handtaget. Jag går också förbi här, jag hör det. Och jag tänker Tony kolla så att dörren är låst så att ja, jag får vara privat där inne om man säger så. Mm. Men det är inte jag. Nej, och jag trodde 100 att det var du som bara skulle bara säga till att nu går jag upp på övervåningen att nu får du komma ut därifrån typ. Så det var jättemärkligt. Men förhoppningsvis så har vi en bra vinkel på det här sen då. Köket, där vi har all teknik. Ska vi gå in och så ta med och börja gå runt lite och känna in här? Men jag tycker faktiskt vi ska nästan börja där. Ska vi göra det? Ja. Mm. Jag ryser till och med där. Ja. Så det är jävla intressant. Ska vi ta... Jag testar. Jag drar bara en PRS där direkt. Ja. Med statisk och rem. Jag ställer den så den till och med rör i dörren. Så här. Ska vi har du polterskripten på dig? Ja. Ska vi bara ha den också igång så vi kan få någon direktkommunikation? Vi har Lennis som sitter i bussen och han har tidskoderna. Han har sparat ner alltihop här. Så vi ska gå tillbaka och titta på det här sen. Och då kommer ni få se det om vi fick med det. Och vi har nu stoppat en PRS där nere. Och det är våran Paranormal REM Static. Och vi har då så REM-funktionen som är en REM-pod och statiskt som den här kan ta. Jag kör igång polterskripten bara. Se om vi kan få någonting vad det var som hände här precis. Så om vi har någon med oss här som precis gjorde de där sakerna. Att rycka i handtaget eller stänga dörren. Kan du göra någon av de sakerna nu igen? Stäng den här dörren eller slå i toaletthandtaget där. Alltså jag ryser när jag står här. Ja, det är det jag sa. Vad konstigt att det är. Jag tänker så här, är det något inkopplat så här? Nej, alltså här är ju, jag tror det är strömmen här till maskinen. Så den har vi ingenting. Jag fick känslan när jag kom in här att jag inte var välkommen att vara där. Det var som att typ ut härifrån. Ja, nej, det är lite så. Och ryser. Var det där ett steg uppifrån? Du, jag glömde säga en sak. När jag stod här när vi höll på, när jag skulle precis gå ut innan vi ens började. Så tyckte jag när jag stod att jag hörde som ett litet gravljus här. Plan. Ja, det är ju också intressant. De har ju planer för det här huset. De håller ju på att renovera. Det är då det också dragit väldigt igång här. Just det. Vet du om vad de har för plan med det här huset? Jag har inte rysa här sen. Nej, det var länge Jag sedan. har varit inne och fixat grejer. Skogen. Jag frågade också det diket som de har grävt ut. Ja. Och jag frågade när jag gjorde det här. Jag vet inte. Minnen. Ja, det finns minne där ute. Så de har grävt bredvid en katt som de har begravt. Och en av personerna som har bott här sa att vi måste flytta på katten. Men de bara, nej, vi skiter i katten typ. Mm-hmm. Och jag tänkte också, du drar en djup fåra i naturen ute i skogen. Mm. Där du ska gräva ner en kabel och den är öppen nu. Jag tänker så också. Vad mycket som kom här direkt. Jag har ett instrument, jag ska kolla om du har elektromagnetiska fält vid dig. Förlora. Som ni ser, det är 0. Vi tar nu hela tiden här. Prova att gå mot dörren där. Ja. Wow! 2. Fick jag upp. Hörde du? Ja. Någon slog i den här. Vart kom den ifrån? Det slog plus att den kom upp till 0. Nu, när jag fick upp 2 på polterskripten. Ja. Då såg jag 2 på... Score. Som att så här lät det. Alltså nej, någonting annat. Och så har 0201 och det här är... Jag tänkte, det där ljudet måste jag ha kommit med. Det där var ju super. Som man knäppte på mätaren. Har du rört vid den här dörren så gör det en gång till, är du snäll.
Det är 01, 02, 03 som är typ det basen vi har haft under hela dagen. Vi har gått runt och tittat. Det är lite... Jag tänkte också när du sa att om det är elektricitet och du känner av någonting. Ja, men jag ryser så här. Så jag vet inte, det kom ju någonstans ifrån. Det där har jag aldrig varit med om. Nej, det var som att de slog på... Beskriv. Kan du prova gå uppåt? Har vi inget EMF-högre upp? 02. Men det har inte varit det under dagen jag har gått och tittat. De har el här, så vi kan ju använda el. Men det är ingenting som läker ut vad jag har hittat. Den får gå kvar där. Ska vi ta ett varv bara runt och känna av lite grann här? Ska vi testa? Jag har ett nytt instrument här. Jag har en pyramid här. Jag vill ju kalla den här, vi har inte riktigt namnet på den än. Nej. Det är en prototyp fortfarande. Men jag vill säga att det är Paranormal Pyramid of Truth. Det är som ja och nej på den här. Vi sätter den här, kommer något på ena sidan här så lyser det grönt, kommer något på andra så kommer det lysa rött. Och det här är ganska intressant, då kan vi också ställa och kommunicera. Så vi ställer den på bordet så står vi en bit ifrån. Ja, prova det. Och nu tar den rött då för min hand. Lägger den en bit ifrån oss. Sen ska den börja pulsera ett blått ljus. Sådär. Kommer rysningarna med in här. Bra! Du som är med här nu. Nancy. Du som är med här. Nancy, kom upp. Kan du röra vid den där pyramiden där? Och då får den att lysa grönt. Ett jäkla obehag att stå här mot den här. Ja. Jag ser nästan mot källan också där. Kom fram till den här nu som blinkar blått. Djur, pet. Tänkte på den här katten igen nu. Och comfort. Men. Vilka, om det nu är flera män som är här i det här huset. Setts. De har setts. Titta. Du som rör dig här. Det är kvinnan som har setts här. Det är en kvinna på ovanvåningen. Som ägarna har sett med lite kortare lockigt hår. Hon står ju bara vid en dörröppning där. Precis. Vi vet inte namnet på henne. Nej. Och du säger, vi kommer gå igenom hela byggnaden. Vi kommer titta också. Men det är som sagt, hotspotsen är fortfarande de starkaste ställena. Mm. Ska vi ta med den där och bara ta rummen här nere? Och här är ju också ett rum som var ett sovrum innan. Det är fortfarande med en säng här. Och tidigare ägare har berättat här som hör knackningar och affären, den gamla affären. Everts gamla affär som det kallas för. Den är ju bakom väggen här. Och här har de ju hört knackningar från väggen. Men även, det är en gammal trapp som går upp här. Här har de hört som att någon går med träskor upp för den här trappen. Precis, och det har jag hört på nätterna. Ja. Kan du knacka tillbaka den här väggen? Evert, är du kvar här? Knacka här. Eller någon annan som är kvar där, så knacka i väggarna här. Kan du göra ett högt ljud så vi vet vart vi ska gå? Kan du springa på övervåningen om du är där? Jag tycker det är så intressant när man tänker, det är ju ganska litet hus det här ändå. Men jag tycker då ökar också chanserna till att någonting skulle kunna hända. För vi komprimerar ytan ganska rejält. Det här är inget stort slott. Utan är det så att det är någon som springer här, att det bankar iväg, vi lär ju höra det direkt. Ja, nej, definitivt. Så det är bra. Ja, nej, det vore jävligt intressant att få tillbaka knackningarna. Mm. Men det är som sagt...
ändå inget obehag här. Det är mer obehag ute i hallen. Tycker inte du det? Ja, definitivt. Okej. Prova går. Alltså jag dras lite uppåt. Ska vi prova uppåt också då? Jag vet inte, ska vi prova stänga dörren? Om du sätter PRP:n, om jag stänger dörren Gör det. helt, så då får vi ju se om vi får en förflyttning på det. Vi sätter den här mot den precis. Grabbar. Ja. Jättekonstig vit dimma nere i källaren över trappen. Vit dimma i källaren. Nej, men vi gör så, nu är det någon form av dimma i källaren. Vi går ner dit nu. Vi tänkte ju gå upp, men vi går dit istället. Nu går vi in alltså på den där ytan där. Ja, som man ser, betongfundamentet är kvar. Affären är inte kvar ovanför, men trappen, den gamla trappen är kvar. Nu är frågan var den där dimman är. Kameran lägger in. Chock. Du hör Lenny oss nu eller? Ja. Var är dimman? Dimman kom där du står nu och sen gick den förbi trappen 2-3 trappsteg ner tjockt. Okej, jag får upp 37 år här också. Puff, vilka rysningar det var här. Armé. Är ni här nere allihopa? Ni ser att det är fuktskador, det droppar in. Men som sagt, det är den här trappen som tillhör den gamla butiken här. Ja. Och det här de har hört någon springer upp i träskor så här, dunk, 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 hela vägen. Det ligger bara en plåt här. Wow. Det var smäll i hörnet här. Vem har vi här? Nu. Har vi mer verktyg? Jag provar melmeter med. Teckning. Men, igen. Drawing. Under. Okay. Men under. Fog. Dimma. Okej, den är dimman som är här. Hjärtat. Oh, där. Där har vi någon. Det är exakt det ni sa innan att det var. Vem är du? Är det du, Evert? Där. Ska vi tolka det som ett ja där eller? Jag kollar här i hörnet. Oh, vad var det? Var det här bakom eller? Och här inne har vi ingen övervakningskamera. Nej. Oh. Där var på, är det på rätt eller vad är det? Orange. Orange. Okej, du kan backa, är du snäll. Vem är du? Är det du, Evert? Ni snackar om en armé med människor här. Är ni många som är här? Jag ska slå igång. Jag ska testa en grej bara. Stänger av REM. Nu ser vi milligausen på. Det här funkar inte, proppskåpet. Ingen utslag alls. 0. Ja. 03 här nu. 08. 11. Det fanns ingenting nyss. Va? Och nu kommer det. Men det är ganska lågt. Kolla här. En 1,1. 2,8, 3,0. Men
Här går det ner. Så jag behöver vara jädrigt nära. Vi säger här, nu är jag 30 cm från skåpet. Då är det 0. Ja. Och så slår jag igång Mel. Och det här borta bara vi fick. Ja, direkt. Slår igång den igen. Kan du röra dina antenner nu rakt framför Niklas? Vi har med den här armén med män som du beskriver som är här. Undrar vad det var. Det var som att någonting bara trycks bort då. Du fick ju direkt ett utslag när du kom in här. Vi går tillbaka till den dimman då och se om... 3,9 grader. Och 0. Wow. Här någonting. 0 i EMF. Och borta. Kom tillbaka till mig här nu igen. Och ta tag ordentligt i den här järnpinnen. Vill du ha ut oss härifrån? Vill du att vi ska vara kvar här? Det är ett fält. Det här uppe. Men det är fortfarande 0 i EMF. Det är ganska coolt. Det är dörröppningen. Och graderna går upp. Till 7,27. Vi hade 4 nyss. 7,3. Du är varmare där. Då går jag ut. Så är du stark här. Au! Va? Vad var det där? Var det där du som gjorde det där? Vad gjorde du? Jag fick en stöt i fingret. En stöt? Äckligt. Som att jag tog i I metall typ? kablar som var löst. Kameran är längre in. Chock. Vad äckligt det där var. Först tänkte jag att nu blir jag biten eller någonting, men det finns ju ingenting här. Det där var som en stöt i fingret. Va? Som att jag tar i 2 kablar som har låg ström, men jag känner att det pirrar till. Och så pirrar till. Du, ägaren innan sa att det börjar pirra till i kroppen. Ja. Att det pirrar som i både håret och... Ja men vad, det där är ju intressant. Om du kände av något sånt där. Och nu 4 grader igen. Här var det... Ska vi se om det här... 4,5. Det gick upp till 7 grader och den här gick igång. Det är varmare. Varmare, ja. Ingenting. Ja, skumt. Kan vi kolla... Lenny, hör du oss där? Är dimman borta eller är den kvar? Dimman är borta. Men gör så här då. Vi dokumenterar det här Lenny. Vi fortsätter dokumentera det. Är det någonting annat som bör manifestera, då går vi tillbaka hit. Men nu om dimman kommer hela tiden så vet vi om det är en armé av energier som rör sig här. Så. Vi kör på det. Yes. Vi går tillbaka till huset igen. Wow. Vad fan är det? Det är som att det smäller här inne. Det där lät som någonting flyttades. Är det någon som är här nere och leker med oss? Dra igång den här igen. Som att du slog på någonting. Det verkar som att du gillar att slå på grejer. Du slår på mätaren, du slår på handtag. Om du vill att vi ska vara kvar här inne med dig så rör vi den här järnpinnen. Box. En låda. Jag tar i den här svarta lådan jag håller här. Alltså jag börjar tänka på lite andra saker. Du vet, den pratar om skog innan Niklas. Ja. Låda, det kanske är något annat den vill förmedla. Att nu är det ju snö ute, vi kan inte gå ut och gräva. Men Nej, precis. det är någonting att kunna förmedla. Jag stängde av den här, det är det som lät. Men nej, precis, och det är det jag tänker också så här. Om de har rört upp marken, de har renoverat här. De kanske drar in någonting annat. Shit vad jag börjar känna mig iakttagen utifrån. Så här när man står här. Jag ska prova att stå här i dörren, där vi hade högt med ryggen emot. Jag har ju så vi kan mäta ännu mer. Orb. Orb, sa den. När du sa orb så gick den upp till 276. Man. Husband. Present.
Var den här boxen de pratade om då kanske? Ta. 0102. Shit, fan bara prata. Fan, det är roligt. Tycker det är roligt med den där? 0102. Den gick upp till 276. Va? När första ordet kom. Orb. Orb. Genomgående i hela huset har det varit 0102 hela tiden. 03, 05 som max. Men det här om det var över, vad sa du, 276 200? stod det. Och just med ordet orb. Vi ska se om vi fångar någonting på kameran. Eller om någonting i övervakningskameran när vi stod och kom in eller något. Men ska vi göra så? Ska vi gå tillbaka till huset? Vi gör det. Och så låter vi de här skuggorna manifestera. För vi fångar ju det på film. Ja. Det här är också helt otroligt. Det har kommit 5 centimeter nysnö helt plötsligt från ingenstans. Vi hade sol och fint väder innan. Jag tänker vi stänger dörren, sätter PRSen framför. Ja. Så om vi får en förflyttning på den dörren. För den här sägs ju öppnas av sig själv. Ja, precis. Och vi fick ju lite grann av det på övervakning tidigare, hoppas vi. Så sätter PRSen framför. Jag tar och hämtar avlösen och testar den också. Ja. Jag vill placera ut lite instrument. Jag vill också, om det har någon yngre energi som rör sig på den här våningen. Eller saker som inte ska vara där de ska vara. Jag tycker jag sätter den här på rumsbordet. Ja. Och den här är ju en REM Teddy. Som något kommer nära den. Så om du inte tycker att den ska sitta där så får du gärna knuffa ner den. Vi såg det i källan, eller vi såg er i källan. Hur många är ni här uppe? När rysningarna kommer så försvinner de. Ja. Och så kommer de och så försvinner de. Vet du vad jag gör med den här? Nej. Det här är ju våran rörelsesensor vi har nu. Just det. Också en demo som vi håller på att testa. Den här kan jag ställa på larm. Ska jag sätta den inne på byrån där borta? In i det de har hört med knackningarna. Precis. Om vi kommer ner och när de håller på att blinka då... Just det. Så Ska vi sätta den mot väggen lite? sätter den Precis. där, så den är exakt mot väggen. Och så drar jag igång den. Bra. Så om vi har någon bakom väggen som vi knackar eller bankar i väggen, får göra det nu så att kommer vi se när vi kommer ner sen. Vi lämnar den där. Ja. Eller kom upp från källan om du vill. Knuffa bort den där. Öppna toalettdörren också. Rör över den där nallen om inte den ska vara där. Och allt vi sätter ut nu är också framför övervakningskameror så Just det. förhoppningsvis fångar vi det om det händer något. Går upp till andra våningen. Det är här man sett den här kvinnan stå. Kan vi säga det också. Det finns ju ett rum här de håller på att snickra i. Här har de inte haft någon upplevelse i det här rummet. Vad var det? Jag vet inte, det small direkt. Jag hörde när du kom in här som bara och de kastades. Det är intressant för här sa de att de inte haft någonting. Vet du att den kastades på fönstret eller vad det var? Kan du göra det ljudet en gång till? Wow. Det är ju här. Vi testar så här då. Nu är det en plast, är det trägolv eller plastgolv här som vi står på? Det smäller ju i våra fötter men det smäller ju här borta. Här. Jag lägger en sak här på golvet till er. Så får den vara här. Ta nu och rör över den där järnpinnen. Om du går omkring här uppe kan du sparka bort den här. Så vi gör. Vi sätter den i dörröppningen. Då borde vi få det på kameran om någonting kommer där. Då är kameran precis här uppe. Får sätta det i entrén när man kommer upp. Precis, får vi se. För det är ju här inne egentligen, eller i den dörröppningen i köket. Det är där man har sett den här damen stå. Precis här. Ska vi prova en PNB bara rikta rakt upp? Prova. Får vi se om någonting... Elisa fick upp ett namn här igen. Så den är kvinnan som har synts här.
Kan du komma in till oss här? Nancy och Lisa. Nancy, Lisa. 2 namn. Det är flera som har upplevt fenomen här att man har knackningar, man har sett dig. Finns saker du skulle kunna dra ut eller öppna här i köket, de här lådorna. Om du är uppe tillsammans med oss. Du kan stå här och fixa i köket. Man pratar om någon män nere i källaren här. Kan någon av er komma upp hit? Vi testar en ghostbox, får vi se om det kommer igenom någonting här uppe. Hör du det här bruset? Kom nära mig här. Om det är en kvinna som är i det här rummet just nu, kan du komma ut till oss här? Vem var det som gav mig en stöt i fingret? Nere i källaren. Vem var det som slog i handtaget där nere vid toaletten? Vem var det som öppnade källardörren? Jag får röra mig lite grann hit också. Vänta. Hörru. Det lät som någon gick här. Hörde du det? Jag tar bort PM:n här. Det var precis som någon gick här. För jag kände golvet, för jag stod ju lite snett bakom. Och det var som att någon gick här, för jag kände som det svajade till i golvet bakom här. Och att det var som en smäll. Jag har svårt att säga var det kom ifrån, men... Den kvinnan eller vem det var som gick här. Kan du komma till in och så prata med oss här? Shit, du var snurrat till när jag gick in. Ja. Som att det lutar. Men kvinnan som har sytt så här. Vem är du? Provar andra hörnet också. Wow. Vad sa han, vad äcklig du är, sa du så? Det lät som det med. Det är så, vad äcklig du är. Det är det första gången vi får igenom och det är en man som säger det. Uff. Vem är du? Han lät inte trevlig. Den där som kom igenom var verkligen så här äcklig du är. Ja. Alltså så här. Jag ryser varje Ja. kropp. Det är det enda ordet vi har haft. Det var en hel mening och jag tyckte det var ganska tydligt. Ja. Eller hur? Så kolla bara. Vad sa du? Så bara kolla, det svider där. Den handen. Du får sätta in avlösare för man får nog mer. Jag stänger den. Akta! Akta! Fast Okej. det var mer som en kvinna på finska, så akta. Present. B. Alltså man ryser när man går in i hörnet här, vad sjukt. Robert, fick fram ett namn här. Kan du knacka eller smälla i väggarna här om det är du som heter Robert? Jag står här i hörnet. Får trycka bort mig i så fall. Det var något som föll eller kastades där ute. Away, bort. Stå kvar här. Kan du knuffa bort mig? Eller passera framför mig? Eller gå som en skugga? Eller... Kan du göra någonting som ska få mig att vilja gå härifrån? What? Det är steg. Wow. Vad fan? Det var steg. Men de kom dit upp. Det finns ingen där uppe. Jag bara ryser. Knacka i väggen igen om det var du som knäckade. Alltså de knackningarna var jättebra. Gör det en gång till. .
Lady, dam. Bra. Om damen är, kom in hit till oss. Sängen. Ceiling. Taket. Vilken stickande känsla i huvudet jag fick. Angry. Catch. Jag kan gå och stå där ute. Jag är framför en kamera om jag står där ute. Ja. Står du kvar, Johan? Om du står där. Nu är vi lite upp där. Niklas är bakom här. Gör det här ljudet en gång till. Alice fick upp ett till namn. Naglar. Naglar got me. Jag är med på några rimärken någonting Niklas nu kanske. Ja. Gör någonting som ser till att vi går ut härifrån och tycker det är så pass obehagligt. Du bankar i väggarna här. På det här sättet. Inte lampa, Johan. Stanna kvar. Tony, kom. Ja. Stanna där med... Vi har övervakningskamera på det här. Om du kommer hit. Kom. Kolla golvet. Är inte det svartare än någonting annat? Ser ut som att någonting ligger på golvet. Vid trappen eller Vid framför? trappen, rakt framför. Väldigt svart. Ser du det? Ja. Jag tror vi drar hit en lampa kommer det där försvinna. Ska vi gå dit bara? Det är som att någonting ligger där. Det är mörkare än mörkret. Det är så jäkla mörkt som är precis om någonting har kommit upp. Kom sakta in, Johan. Åh jävlar vad mörkt det är. Nu börjar det försvinna. Det där var jävla galet. Fånga mig. Catch me. Catch them fick upp. Ja, för det som låg... Mattan är där, men det som låg var här. Som att det låg... Tänk att någon ligger ner på golvet. Precis. Och jag såg konturerna och jag bara ryser när jag står här. Var det dig vi såg här? Har det hänt dig någonting här? Det bränner på mitt knä. Mina knä. Alltså det är jättekonstiga grejer. Som rimärken eller bränningar eller... Bränner, vi får se om det blir rimärken, men... Det brukar ju börja med att det blir varmt. Men vad var det jag såg där? Tänk dig en människa som ligger här. Alltså det bara manifesterar från ingenstans. Helt plötsligt bara var det där. Som den här, ser den här brännmärket här? Ja. Tänk dig något sånt, fast... Alltså du ser, det var jättekonstigt. Som att någonting manifesteras som låg där. Ska jag gå in där? Ska jag lägga en PNB riktad hitåt? Gör det. Så ser vi om Johan... Om ni går in där så ska jag skjuta den här. Så får vi se om... Man kalibrera. Så den som låg ute i hallen eventuellt vid trappen, den kom in, passera köket och kom in här till Niklas i hörnet. Och den här funkar ju som en spiritbox. Fast den är digital bara. Och ljudet är inte på den här sidan, ljudet är ju här, det är därför jag har den upp och ner. Niklas! Sa den det? Jag tyckte den sa Niklas. Jag tyckte den sa ditt namn. Sa du mitt namn nyss? Det är den tidigare ägaren här. Han som hade affären. Är du kvar i den här byggnaden?
Vad tycker du om de här renoveringarna som sker här? Blir det som på ditt sätt som du vill ha det? Det var jag som åt an för. Ja. Alltså jag ryser i Jag det. vet. Vad så märkligt. Om du inte gillar det kan du göra en hög smäll här. Får jag stänga av den här igen då? Inget svar på dem. Alltså sjukt, jag tyckte den sa Niklas och sen som sagt så... Jag vet inte fasiken. Ja, och jag tyckte den blinkade. Jag ska kolla övervaket är där så den kan jag ha fångat idag. Men det är som att den som du fick igenom känns inte så trevlig. Nej, jag vet. Den här som var äcklig och det är verkligen så här. Men det är det jag funderar, pratar han till mig? Jag vet inte. Men pratar han till den här kvinnan? Var det kvinnan vi såg? Har det hänt henne? Och var det där hon föll ihop? Ja. Men de steg. Ja. Det var... De var så tydliga var de nu kom ifrån. Vänta, vad fasiken var det? Det såg ut som någonting tittade på golvet. Hör du det? Alltså, som om någon tittade in hit. Här. Eller vad var det jag såg? Typ som någonting gjorde att jag såg någonting som... Eller om det var någon som, ett barn eller någon som tittade fram. Jag går och sätter mig här. Jag tar med Johan. Mm. Så om du går ner någonstans och prova sitta. Du får välja precis Ja, men jag sätter mig i sovrummet där vi placerar den här, där vi har hört bankningarna. Och så lyssnar jag lite grann, men jag hör bankningarna. Och du här uppe själv då. Så får vi se om vi får ihop det på något vis. Eller om vi hör någonting mitt emellan oss. Ja. Jag går ner själv då. Yes. Vi sitter själv här. Det är bara jag och Johan, men Tony är helt själv. Vi går. Nu är jag här inne då. Niklas är ju precis ovanför. Jag sätter mig i sängen. Gå ner till Tony. Allihopa då. Rör i väggen. Slå där. Ljud utifrån här. Ljud härifrån. Vill ni inte ha mig i det här rummet? Det är därför ni går härifrån. Akta. Det är som att jag ser någon som står där i kontur. Kom mot mig. Det ser ut som en mindre, som en kvinna typ form. Kortare. Men den står i hallen. Så den syns inte på den kameran. Det är det. Den är precis i dörrkanten. Och berätta, vem var det jag såg som låg på golvet? Jag ser er där. Kom hit. Och det är kallt runt här. Shit runt ansiktet. Sätt dig med igen då. Får du göra det där ljudet och kom gående i korridoren här. Igen. Så jag hör någon som går här. Har det hänt någonting här uppe? Som gjorde att en person dog? Kvinna. Jag ställer frågan en gång till. Den här kvinnan som har synts här. Har du dött i den här byggnaden? Tyst. Ja. Just här Johan. Stänger den här. Vi lämnar, vi går ner till Tony. Jag har sett en rörelsedetektor. Precis här. Nu vet vi hur den låter. Den Hello Welcome. Och hör den här från övervåningen. Hello, welcome. Och vet vi vad vi har för rörelse här.
Alltså jag har hört så mycket steg. Alltså som det är de som går här nere. Och här, exakt här, när jag står i rummet längst in där med knackningen här. Ja. Så ser det ut som att en kortare, hon står, det känns som en tjej. Att hon står bara här. Och tittar, jag ser siluetten av henne för jag ser fönstret bakom. Och att det skymmer, att hon bara står och tittar. Och så hör jag som ett steg, jag vet inte vad jag hör riktigt, som att det är någon som går. På bottenvåningen. Men vi la en rörelsedetektor där uppe nu. Ja. Där hon har synts. Så låter den, då är det i den passagen. Ja, bra. Jag tänker säga Tony, vi tar bort den där. Vi sätter PNB mot den där dörren. Så om du är där i källaren med en armén av energier, så tar dig upp hit. Du kalibrerar den här. Så om någonting då går förbi här, kommer vi veta att den här börjar spela. Vi gör så här, vi går dit upp och vi tar med oss en bil som går på statiskt. Och vi placerar den en bit ifrån oss och ser. Vi hade ju statiskt som dök upp där uppe vart den här kvinnan låg. Jag tänker vi placerar den där så vi ser om den börjar åka. Om den reagerar på statiskt. Då är det ju väldigt... Jag låter den här stolen vara kvar. Ja. Jag stökar till det lite grann. Vi har fortfarande en PNB och alla de andra instrumenten. Precis. Så tar vi med den upp. Plus jag ska ta pyramiden och sätta den här. Pyramid of Truth. Att det blir grönt eller rött i sängen också. Ja. För det är helt annat här uppe och vi hör ju stegen och allting. Vi testar. Så om ett fält av statiskt dyker upp så kommer den här bilen då sticka iväg. Så får vi se. Vi lägger den här snabbt här och sen går vi dit ut igen och kollar om bilen kommer. Ja. Vad där? Vi går ut här igen då. Lägger den längst ut här. Så stör vi inte den. Den gestalten som vi såg låg på golvet. Kan du gå nära den här bilen? Kan du sätta din hand på den så kanske den åker hit till oss. Och du som har synt i den här... Wow, direkt! Direkt! Shit! Det stack direkt. Kan du lägga en hand på den så... Det där var direkt här. Prova en gång till. Alltså det är ju helt otroligt. Och det är som sagt, den här går på statiska fält. Som dök upp på oss tidigare. Och direkt jag säger, sätt din hand på den här. För vi såg något som låg på golvet. Det såg ut som en kvinna som låg på golvet. Wow. Jag får bara kvinna. Och det lät som hon sa också, självmord. Ja. Grönt. Självmord. Bra, tack. Wow. Var det du som la din hand på den här bilen nu? Det är intressant att det svarar direkt där borta. Grönt igen. Är det? Ja. Att jag tycker det är intressant att det svarar. Så nu har Tony satt tillbaka den statiska bilden. Är du här? Så om du är fortfarande med oss här. Så sätt din hand på bilen en gång till. Så kan du få den att åka hit. Gick du bort där ute i hallen? Är det dig vi har sett? Så gör samma sak igen. Där, nu är ett statiskt här. Bra, gå ut till bilen där. Och gör samma sak igen, lägg handen på den. Dra upp volymen på. Bra. Kom hit bara. Japp. Nu är det en man. Yep. Den här mannen som är här. Ser du bilen ute i hallen? Kan du gå och sparka till den? Ser du den här pyramiden i sängen som ligger och glöder där? Kan du sätta din hand vid den? Spring förbi oss här och ut till den här svarta bussen på golvet. Mitt när du pratade om en man som sa bort. Bilen. Bilen. Då stack bilen.
Spring. Spring. Det är jävla illa här uppe alltså. Åh. Mår du dåligt? Det fan vad det är det. Alltså, jag känner med hela kroppen så här spyfärdig nästan. Jag vet inte om det, jag känner av något som är här. För det kom bara så här. Jag känner mig yr också. Är det någon av energierna i det här huset som påverkar Tony just nu? Slå i väggen ifall det är så. Grönt. Grönt. Jag tror jag måste gå ut alltså. Jag känner mig på att spy. Ja. What? Den lyser inte alls. Stängde de av den? Jag går nog ut och säger, fy fan vad illa alltså. Att bli så påverkad av ett hus att man till slut inte klarar av att vara kvar har aldrig hänt oss innan. Detta helt okända hus för oss blev det hus som fick oss att göra något som vi aldrig tidigare gjort på våra utredningar. Nämligen att avbryta. Tony blev så starkt påverkad av något inne i huset att han direkt efter inspelningen går ut och spyr. Johan känner efter att Tony har lämnat huset att även han börjar känna sig konstig. Då togs beslutet att avbryta. Vi har i efterhand funderat på vad som egentligen hände. Varför blev Tony så starkt påverkad? Kan det vara för att han bad om att huset skulle göra något vid flera tillfällen under utredningen? När vi tittar tillbaka på utredningen från Yrttivaara så ser vi att ju längre in i utredningen vi kommer så blir Tony sämre och sämre och måste till slut hålla i sig i bordet för att kunna fortsätta. Det som sticker ut under denna utredningen är flera saker förutom att Tony påverkades. Dörren till källaren öppnas. Handtaget i toaletten slås ner. Steg som hörs i huset. Dimman i källaren som också påverkar Melmiten när vi går dit. Det som också är intressant är när vi såg den mörka skugga som låg på golvet som också påverkar den statiska bussen som åker iväg när Niklas ber den lägga handen på den. Men det starkaste minnet kommer att bli att vi var tvungna att lämna huset. Huset i Yrttivaara vann över oss denna gång. Men blir det en nästa gång så ska vi se till att vara mer förberedd på husets mörka krafter. Och den gången kommer vi inte att avbryta.